Vill du komma igång med löpningen och minska din risk för att bli skadad allt eftersom du ökar volym, så är styrketräning A och O. Och det är ju kanske inte så lätt nu i coronatider, men man kommer väldigt långt på cirkelträning i hemmet. Kör till exempel 5 övningar à 45 sekunder per övning och ge 15 sekunder att byta mellan de olika övningarna. Så har du på 15 minuter ett väldigt effektivt pass som kan stärka dina löpben. Till exempel helt vanliga squats, eventuellt med ett gummiband runt knäna. Vanliga squats eller lägg till ett hopp. 45 sekunder och så byta övning. Utfall är ett annat. Tåhävningar, kanske något bålstabiliserande. Och så har du plötsligt ett riktigt bra träningspass som stärker dina löpmuskler.